I
då okay. Och luckorna är helt okej. Okay. Luckorna är helt okej. Parkera, men det är så att det är parkerat.
bort jackan så har jag. Jesper, du har det bra. Är det inte dina bollar? Nej, det är ju alldeles bra. Det brukar jag vara så här. Men jag... Du var med hem, va? Nej. Jag har inte helt så bra att sikta efter att nu är ju de här... Vad har du? De har jag också, men... Jag kör på röda. Men jag tror att det här var avgelägen tillsammans. Får du rädd? Nej, men ska vi Thank you.
Yes. Order? Yes. Thank you.
Thank you.
Ankara'da olur. Peki.